Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. All lov, pris, tacksamhet tillkommer Allah subhanahu wa ta'ala. Jag vittnar att det inte finns någon gudom värd dyrkan utom Allah subhanahu wa ta'ala. Han har ingen medhjälpare. Han har ingen vid sin sida. Och jag vittnar att profeten Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam är hans tjänare och hans sändebud. Jag vittnar att vår profet, frid vare över honom, har överlämnat budskapet till oss i sitt klara, vita sken. Den enda personen som vilseleder från den är den person som Allah subhanahu wa ta'ala har valt att vilseleda. Medan den personen som Allah subhanahu wa ta'ala väljer att vägleda kan absolut ingen vilseleda. Allah subhanahu wa ta'ala säger i Koranen, där han uppmanar oss att återvända till honom med goda hjärtan. Ett hjärta som endast utför gott, som utför goda handlingar, som lyder honom subhanahu wa ta'ala. Det är ju därför han har skapat oss. Det är därför han har skapat oss. För att lyda och följa hans sändebud sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Det är meningen. Det är Allah subhanahu wa ta'ala säger i Koranen: وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Jag har inte skapat människorna och det osynliga väsnet, jinn, för någon annan anledning än att dyrka mig, säger Allah subhanahu wa ta'ala. Då måste vi göra det på rätt sätt. Och då måste vi utföra handlingarna så att våra hjärtan utför det som Allah subhanahu wa ta'ala vill av oss att vi ska göra. Där han säger i en annan koranvers: يَوْمَ لَا يَنْفَعُ مَالٌ وَلَا بَنُونَ إِلَّا مَنْ أَتَى اللَّهَ بِقَلْبٍ سَلِيمٍ. Den dag, alltså domedagen, den dag då man inte får nytta av sina pengar eller sina barn. Utom, det är ett undantag här, utom de som kommer till Allah subhanahu wa ta'ala med ett gott hjärta. Det här hjärtat som utför gott, som gör goda handlingar. Vad har de för egenskaper egentligen? Det Allah subhanahu wa ta'ala varnar oss och säger: utom de som kommer till honom med ett gott hjärta. Hjärta som endast lyder Allah subhanahu wa ta'ala. Hjärta som endast följer Allah subhanahu wa ta'ala. Är ett sådant hjärta som var och en av oss bör ha. Och det är subhanallah, islamkunniga har sagt, den enda som klarar sig hos Allah subhanahu wa ta'ala, det är den som har ett gott hjärta. Och egentligen om man tänker efter så stämmer det. Det stämmer, för att har du ett gott hjärta så utför du goda handlingar. Och utför du goda handlingar så med förhoppningsvis, eller om Allah subhanahu wa ta'ala vill, så dör du i ett sådant tillstånd. Då har du gjort gott hela tiden och dött i det tillståndet. Och mött Allah subhanahu wa ta'ala på det tillståndet, så möjligtvis kan Allah subhanahu wa ta'ala vara barmhärtig med dig. Du ska inte lura dig själv och säga: ja, jag ber mina 5 dagliga bön. Och så gör du allt annat i livet. Du ska lyda Allah subhanahu wa ta'ala enligt det sättet som han subhanahu wa ta'ala vill av oss att vi ska göra och utföra. Profeten Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam säger ett uttalande: تعرض الفتن على القلوب كعرض الحصير عودا عودا. Och en annan berättelse: عودا عودا. فأيما قلب أشربها نكتت فيه نكتة سوداء وأيما قلب أعرض عنها نكتت فيه نكتة بيضاء. Frestelser eller prövningar visar sig så att hjärtat kan se det här. Så att hjärtat kan uppleva och se de här frestelsen. Så de hjärtan som tar emot detta och accepterar det får en svart etsning på hjärtat. Subhanallah. Och de som förnekar det och inte vill följa det får en vit punkt på hjärtat. Eller etsning på hjärtat. Och tänk dig, en liten droppe av svart
droppe eller svart etsning på hjärtat. En efter en, vad är det som händer med hjärtat till slut? Den försluts av synder. Och till slut så är ditt hjärta borta. Så mina syskon, försök att lyda Allah subhanahu wa ta'ala. Försök att jobba för att den dagen du möter Allah subhanahu wa ta'ala och du återvänder till honom, så har du ett gott hjärta. Ett hjärta som endast tillbad honom, vände sig till honom, fruktade honom och lydde honom och ingen annan. Ett hjärta som inte har satt någon vid hans sida. Ett hjärta som vi, inshallah ta'ala, får nytta av både i detta liv för att lyda Allah subhanahu wa ta'ala och i det nästkommande liv då resultatet kommer. Försök att göra det så gott som ni kan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.